Hej! Mitt namn är Jeanette och jag är verksamhetsutvecklare på BID Malmö. Som ni ser befinner jag mig vid Folkets Park i Malmö. BID Malmö har i samarbete med Folkets Park och Seriefrämjandet i Malmö skapat två olika upplevelser. Häng med så får vi titta närmare på det. I år så har en saga om en vinterdröm som innehåller fem olika teman byggts upp i tre vinterträdgårdar i Folkets Park. Där kan ni ta del av snälla björnfamiljen, isprinsessan och de små vättarna på plats inne i parken. En av de upplevelserna som har skapats i parken är en paketvandring. Paketvandringen är 24 unikt designade paket som är en del av samarbetet mellan Folkets Park och fastighetsägare BID Möllevången och Sofie Lund. Konstruktionerna som skapats av utesnickeriet på Malmö stads arbetsmarknadsavdelning är vackert målade av graffitikonstnären Daniel Hughes Falström. Inuti konstruktionerna har 70 elever från Östra Grevie folkhögskola designat unika verk på temat vinterdröm. Här på Norra Parkgatan i anslutning till en av Folkets Parks entréer har vi tillsammans med Seriefrämjandet i Malmö skapat ett seriestråk som kallas för Vintergatan. Det är ett stråk där tolkning av karaktärerna tar plats i form av serier. Lokala serietecknare från Malmö har på ett unikt sätt skapat egna berättelser i serieform med sagans figurer och karaktärer som grund. Utställningen kommer att pryda smidestaketet på Norra Parkgatan under december månad.